tänker le, men tårar har som kraft. Efter allt som gjorts och sagts, varför är det så svårt? Varför är det så svårt att kväva min gråt? Varför är det så svårt? Varför är det så svårt att förstå det som som händer i livet och i mitt liv, min familj. Det vet ni, jag har ju sagt det förr. Det händer ju grejer hela tiden och då får man tänka till lite och tårar som rinner. Och det har hänt mig på tåget, det har hänt mig på bussen. Och det är därför jag kan också skriva detta. För det är verkligen så att det är svårt att kväva gråt liksom offentligt bland folk. Det är inte roligt. Men jag säger det så här. Det är 1000 gånger bättre att det sker. För klumpen där nere, här inne, den liksom tynar riktigt bort. Och det är ganska skönt. Jag mår i alla fall väldigt bra just nu. Så att sången är ändå, ja, den finns ju inom mig. Så jag hjälper ju till så gott jag kan i familjen. Det gör vi alla. Och hoppas att ni alla får en underbar tisdag. Det är den 2 december faktiskt. 2019. Så snart är det jul. Puss och kram, ha så kul.